här är den lilla elefanten. Lilla elefanten har ramlat på förskolan idag och har gjort illa foten. Mamma elefant och lilla elefant har varit hos doktorn. Och sen sa doktorn att man behöver ta röntgenbilder på foten. Lilla elefanten är lite rädd för det där med röntgen. Men mamma säger att det kommer gå bra. Först får de vänta lite i väntrummet. Där sitter det andra djur som också ska röntga sig. Lilla elefanten. Nu är det lilla elefantens tur. Mamma får vara med. Hon får sätta på sig ett förkläde. Hej, jag heter Therese och jag ska ta en bild på dig med min kamera på din onda fot. Gör det ont? Nej, det känns inte alls. Och då är det viktigt att du sitter alldeles stilla så inte bilden blir suddig. Och nu när jag tar bilden så kommer det låta pip. Ibland måste man ta bilder på andra sidan på armen eller benet som man inte har ont i. Då tittar röntgendoktorn om skelettet ser likadant ut. Så där, då var det färdigt. Vad duktig du var. Nu ska röntgendoktorn titta på bilderna. Och lilla elefanten och mamma elefant får gå tillbaka till närakuten. Hej då. Och få reda på hur det såg ut på bilderna.